Okay, nästa. I figuren har vi ritat graferna till två exponentiella funktioner. Skriv funktionerna på formen y är lika med c multiplicerat med p upphöjt till x och bestäm konstanterna c är lika med c och p. Okej, vi tittar på a först. Vi har den punkten. En punkt är 1 och 1, 2, 3, 4, 5, 6. En annan punkt är 1, 2, 3. 0 och 3. Så det betyder så här. Y är lika med C multiplicerar P upphöjt till X. Okay. Då har vi använder den här först. Därför det är enklare. Så har vi 3 är lika med C multiplicerar med P upphöjt till 0. Och det här är ju 1. Så har vi C är lika med 3. Mm. Då har vi y är lika med c som är 3 multiplicerat med p upphöjt till x. Vi kan använda den här punkten nu. Så har vi 6 är lika med 3 multiplicerat med p upphöjt till 1. Dividerar vi det med 3 med 3 så har vi p är lika med 2. Nu har vi y är lika med c är ju 3, p är 2, multiplicerar med 2 upphöjt till x. Okay. Då c i a är 3 och sen p i a är 2. Ska vi titta på b nu då? Då har vi tre punkter där. Det räcker väl med 2. Så har vi 0 och 4. Och sen har vi 2 och 1. Det enklare. Som vi har gjort innan så använder vi det enklaste. 0 och 4 det här fallet då. Så har vi y är lika med c multiplicerat med p upphöjt till x. Så har vi 4 är lika med c multiplicerat med p upphöjt till 0 och det här är 1 igen. Så har vi c är lika med 4. Och då har vi y är lika med 4 multiplicerat med p upphöjt till x. Då har vi 1 där är lika med 4 multiplicerat med p upphöjt till 1. Nej, x är 2. Så dividerar vi båda led med 4, så har vi en fjärdedel. Så har vi p upphöjt till 2 är lika med en fjärdedel. Tar vi roten ur till båda, så får vi p är lika med en halv. Okej, så roten ur av 1 är 1, roten av 4 är 2. Så då får vi en halv eller 0,5. Så c i b nu då är 4. Och p är lika med 0,5. Och vår funktion är lika med 4 multiplicerar 0,5 upphöjt till x. Som ni ser här kanske är det. Det är avtagande och a är växande.